här är sista delen av huskroppen som ska placeras på plats nu, lyftas fram. Oj, du invigde verandadörren då? Ja. Vad innehåller den här delen? Sista delen? Tvättstuga och toalett. Ja. Och så är det sovrum. Ja, sovrum. Och så är det en liten tvättstuga eller vad säger, klevård då. Var är köket? Det är mot gatan. Aha. Nej, köket, det är ju... Ja, det är rakt in här på andra sidan. Hade ett badrum mot gatan. I princip skulle man kunna förlänga den här huskroppen hur länge som helst. Det är bara att lägga på så här mittendelar tills man får nog. Ja. Så det är egentligen som en slags Lego-byggnad. Man bestämmer liksom, det här huset ska vi ha. Och sen plockar man ihop så många del 1, del 2, del 3. Ja, precis. Så men, man har ju från 4 delar upp till 6 delar. Men om det är så enkelt att bygga hus, varför är det bostadsbrist? Det är bara att bestämma. Här sätter vi upp ett 40 sådana här hus, sen är det klart. Så man bygger bort bostadsbristen om man nu vill göra det. Ja. Något krux är det väl.
För ingen kan ju säga att det här är liksom, det här är redan uttänkt och hur man ska plocka ihop det här. Det är ju bara att bestämma hur stora ytor man behöver. Precis. You get televised. You get televised. Yes. Yeah, but you must destroy this. Här har vi elcentralen. Elkabel. Elcentral här. Vatten. Nu ska jag nog inte stå så nära lyftkranen. Kanske inte så hälsosamt. Hopp. Nu ska de lyfta rätt. Här lyfter de av massa virke för, jag vet inte, det är kanske överdelen, övervåningen, taket. Ser ut som det. Nu lyfter de här. Oj.